Det är väldigt, väldigt dyrt att lära kunder ett nytt beteende. Stina är orolig för hur ska hon formulera sig för att övertyga investerare. Jag känner att jag drog en pitch jag inte brukar dra. Och sen så ska vi bli nästa Spotify, fast för mat liksom. Mm. That shit ain't gonna fly, tror jag. Jag känner att jag blir svettig nu. <laughs> Startapresan presenteras av Visma Spcs. I förra avsnittet av Startupresan hängde Stina med Lukas Lindström som kom tvåa i svenska The Apprentice. Lukas gav Stina sina absolut bästa tips om att bygga företag. Idag är det dags för något helt annat. Gustav har fixat så att Stina ska bli coachad av Charlie Söderberg, en av Sveriges främsta affärscoacher. Du känner säkert igen Charlie från tv-program som Lyxfällan, Plus och Tonårsbossen. Smart ska nu ta in vår första investering, det är en förinvestering så det är i ett tidigt skede. Och vi behöver övertala de här investerarna om att vår app kommer bli en jäkla succé och att vi kommer kunna tjäna massa pengar men vi gör ju inte det idag. Så där är vår största utmaning och jag är så glad över att få träffa Charlie idag och han ska coacha mig och det känns så välbehövligt. Jag heter Charlie Söderberg, jag är VD på Balansekonomi och jobbar till vardags med att hjälpa människor att hitta sin strategi för att få ut det de vill av livet. I det arbetet möter jag massa företagare som behöver hjälp med att stanna upp, titta ett varv ordentligt och konstatera vad är det egentligen jag vill orsaka och vad är mitt sätt att få de resultaten jag vill ha? Och idag ska jag försöka hjälpa Stina med en typ av snabb affärscoaching och hjälpa henne att få lite tydlighet i vad är det egentligen är för frågor som står i centrum för henne och lista ut just nu. Okej Stina, berätta nu då. Vad är din grej? Smakshare receptapp och inköpslista eh, är en hjälpreda i köket som gör att eh, du har möjlighet att samla alla dina recept på en plats och kunna använda dem på ett väldigt smidigt sätt när du ska handla maten till dina recept och kunna så småningom också kunna beställa hem maten till dina recept. Så att du, när du vill laga din mat, enkelt kan göra det. Men är det en app för att hitta nya saker att laga eller en app för mig att spara mormors köttbullsrecept så att jag hittar det varje jul? Vilket är det? Det är framförallt spara recept som du har men också så, du hittar ju nya recept hela tiden också så då kan du spara dem hos oss. Så att all, när du vill hitta ny inspiration kan du spara den inspirationen men har du gamla recept kan du spara dem hos oss också. Och sen så är vi också en eh, social app så du kan följa din mamma i appen om hon lägger in recept eller du kan följa, dina barn kan följa dig för att få pappas pannbiffar. Så att det är en möjlighet att liksom följa varandra, dela inspiration med dina nära och kära också. Alltså det finns ju en väldigt stor marknad i Sverige. Vi är, det är många som äter <laughs> och det är många som behöver den här liksom matplaneringsfunktionen, tror jag. Så marknaden är stor. Det handlar mest om att hitta den här matchen. Vad är det kunderna vill ha och matcha till det? Vad är de tre viktigaste sakerna för dig att lösa, lista ut och svar på om det här var hanterat, då skulle det hända grejer. Så vilka är de stora frågorna? Min erfarenhet är att duktiga entreprenörer kan man väcka mitt i natten och fråga dem vad letar du efter just nu? Och De kan vara väldigt specifika på vad är det för problem de letar efter lösningen på? Mm. Och ditt jobb är att ta fram tre sådana saker som vi kan titta på och börja vrida och vända på tillsammans. Då. Vad är det egentligen nu som behöver besvaras för att du ska komma vidare? Mm. Är du med på uppgiften? Ja, absolut. Ja, då får du klura lite på det, då, så mm. jobbar vi sen. Bra. Det är så himla mycket hit på när man är här i början. Jag ska det vara så? Få investerare att förstå Köp. vilja. Men jag, ska, jag måste liksom ha det lite mer fokuserat. Vilka är mina kunder? Hur vi ska tjäna pengar. Nu har jag mina tre utmaningar. Okej okay, Stina, kör. Nummer ett. Vi vill få in en förinvestering i bolaget. och Då är ju en viktig fråga hur ska vi tjäna pengar. Och I den här förinvesteringen så behöver vi ju inte ha tjänat pengar någonting på appen utan det handlar ju liksom om att vi kan bygga en realistisk plan för att tjäna pengar. En utmaning som SmartKör har det är att få investerare att förstå hur vi ska tjäna pengar i appen och att vi också såklart landar i hur ska vi tjäna pengar i appen och kunna paketera det. Utmaningen här som jag har skrivit ner är liksom att få de här investerarna att förstå att det finns en köpvilja. Och det jag har gjort för att försöka få fram det här är att jag har gjort en enkät som jag skickar skickat till användare. Ja, både se här vad löser vår app för problem och sen då vad är det för funktioner som ni skulle vilja ha och skulle ni kunna tänka er betala för det? Och sen eh, i den andra delen då så handlar det också då om att börja de här samtalen med samarbetspartners som vi tror kommer att vara väldigt viktiga för att tjäna pengar i appen, till exempel då handeln. Finns det någon öppning där? Vad har de för problem? Hur skulle vi kunna matcha? Och då har vi ju fått in data som säger att kunderna eh, gillar våran app. De ser ett problem som vår app löser just med att samla recept och så. Men vi ser också att det inte är samma recept som vi kommer kunna tjäna pengar på. För det är, liksom, det är grundfunktionen, det är därför man är där främst. Men det är också det som gör att folk vill... Alltså så, det är svårt att liksom... Eh, det, ja, det är svårt att... För det är där som vi har möjlighet att få in användare. Liksom. Så skulle man göra den bakom lås och bom så är det väldigt, då skulle man förlora mycket användare. Hur jag gör jag den här informationen så att de förstår att jo, men det här är värt att testa? Så att de vill, för, vill ge mig förinvesteringen Alltså, jag, jag inte bevisa att jag ska tjäna pengar. Det är bara att bygga den här planen. Oh, jag känner att jag blir svettig nu. <laughs> Stina är orolig för hur ska hon formulera sig för att övertyga investerare. Det tycker jag är en onödig problemformulering. Intressantare är hur ska hon vara lyhörd för de frågorna de har så att hon kan hitta svaren tillsammans med dem. Det gäller att inte se investerarna som någon man ska få med på tåget och sen är det klart utan snarare försöka använda deras kompetens och se hur ska det vara för att de ska vara intresserade. Det är rimligtvis frågor man själv ska ställa sig eftersom man själv investerar en massa tid och energi i bolaget. Ja, jag vet inte. Jag måste övertala dem samtidigt som jag inte har liksom, så jättemycket data eller siffror. Jag tycker du ska ta den frågan på allvar. Jag tänker ju spontant att frågan är om du ska övertyga dem. Istället för att frågan är hur ska jag få dem att förstå detta? Gå till dem, ställ de typen av frågor på vad är det de tittar efter, lär dig ödmjukt och sen börjar du titta efter dig själv. Så i den här fasen, så här pass tidigt, när det inte finns 20 000 kunder som står och ropar och frågar var är veckans recept? Så skulle jag unna dig själv att hänga kvar i frågan så här. Va, vem är vi egentligen till för? Vad är det egentligen om du får svaret från, från människor att är ni beredda att betala för detta? Ja, kanske. Ta den feedbacken. Feedbacken är att då är det otydligt. Om de inte ens teoretiskt säger absolut, utan att tveka. Jag, alltså, var signar man upp? Då, om det redan i teorin är, ja, kanske beredd att betala för det. Då skulle jag säga, så här, då är det, finns det något kvar att lista ut på ritbordet? Vet du vad? Där fick du mig. Mm. Det, det, om det vore så, det skulle jag vara beredd att betala för. Jag tror att Stina kan få detta att flyga. Jag tror detta kan bli riktigt, riktigt bra. Om det är tydligt och om hon knyter rätt typ av strategiska samarbeten. Kunden måste förstå varför man ska ladda ner appen. Premiumgrejen, jättebra. Men det är flera saker som hon pratar om som premium som jag tror måste ingå i grundprodukten för att ens grundprodukten ska ta sig igenom det bruset som är på marknaden. Glöm inte att prenumerera på Startupresan. Du gör det enkelt genom att klicka på prenumerera under videon. Vi lovar att ge dig våra absolut bästa framgångstips under hela året. Det som jag tror är fällan som vi diskuterade eh, lite innan när vi snackade är att man vill göra någonting, en bred produkt och så blir det en bred målgrupp för man tänker att det är så man ska fram men det är så kärnan i vår app är receptsamlingen. Mm. Och jag tror att desto mer vi lägger till nu en inköpslista och så, så blir det som att jag också vill få in det. Mm. Men, jag måste positionera det som en receptapp, för det är det som är kärnfunktionen. Det är därför mm. folk kommer in i appen. Mm. Det är det som, för det, alltså, jag kände nu innan jag berättade om appen, att det blev mm. <laughs> alla olika alla ja. För jag bara... Och det här, jag tänker att jag bara, åh, digital hjälpreda är bra. Nej, alltså jag tror fan inte det är bra, för det är för jävla vagt. Jag känner att jag drog en pitch jag inte brukar dra för att jag tänker nu att vi ska vara en digital hjälpreda. Men det känns väldigt flummigt och det blir verkligen tydligt när han är en foodie men ändå inte förstår att man ska ladda ner vår app och samla våra recept hos oss. Jag känner att, nej den pitchen var inte så bra. Jag går tillbaka till Basic, vi är en receptapp. Bra. Så ner till kärnan. Mm. De, som du ska, de vars pengar du vill ha, är egentligen, liksom, både när det gäller investerare och kunder, är människor som känner sig associerade med det här problemet, som tror att det här är intressant antingen att investera i, därför att andra kommer vilja köpa det, eller själv köpa det. Och då är det den här recepta. var väldigt tydlig med det. Sen kan du ha features i din app. Mm. Men liksom, du vet, man får inte bli för kär i sin produkt och, och prata om allt vad den kan göra. Nej. En brödrost är en brödrast. Liksom. Vad är en TV? Ja, en TV kan, den kan användas för att spela spel. Och du skulle kunna använda den för att visa bilder. och den kan också en Men vänta nu, vad är det? Ja, det är en TV. Okej, okay, säg det då. Det är en TV. Vem är den till för? Uh. Människor som kollar på TV. Bra, vilka är det? Ja, det är snubbar och de ser ut så här gamla. De brukar åka till Elgiganten idag. Det är där utanför vi ska sätta en skylt. Keep it simple. Vem? Vilket marknadsmän ska du ta på vad? För vem? Och vad är det som gör att du kommer lyckas när andra inte har lyckats? Sen tar inte produktutveckling. Du kan ha alla de där slidesen med bakom när någon frågar så här. Hur gör ni sen? Hur ska det bli så? Men börja med att samla människor kring en lägereld. Mm. Och då kommer det bli naturligt vem... Det kanske är så att det sättet du kommer tjäna pengar, det är kanske investerarna som kommer in och säger. Vet du vad? Om du samlar människor kring det där, då har jag redan hur vi ska tjäna pengar på detta. Jag behöver mm. bara publiken. Fixar du publiken så har jag affären. Du vet. Uh. Possibly. Det måste ju finnas ett 1 plus 1 blir 3 med investerarna, tror jag. Istället för att det bara ska vara i det här fallet. Vi tar in lite startup-pengar och sen så anställer jag några människor som sitter och designar och sen så ska vi bli nästa Spotify fast för mat, liksom. Mm. That shit ain't gonna fly, tror jag. Okej, okay, så so nummer två. Hitta rätt målgrupp har jag skrivit. Utmaningen är att smala ner vår målgrupp, att göra den mer nischad men samtidigt så vill vi ju nå en bred massa. Vi vill eh, designa en app både för eh, personer som eh, liksom, eh, älskar att laga mat, men det är det som är, alltså det är så jävla många olika dimensioner i det här. För att det är både så här folk som gillar att laga mat, för mig det är bra att prata upp för sig själv. Ditt jobb som entreprenör här är att bringa in klarhet. Ja. Bestämma, avdöma, peka och sen så samla människor som tycker att det du säger verkar vettigt. Vilken fråga är svaret på? Vem är du till för? Är det den som, som älskar att laga mat eller den som känner sig osäker på att laga mat? Vi börjar där. Är det den som är engagerad i matlagning eller oengagerad i matlagning? Alltså Det är där jag säger mitt emellan. Du tror att människor som är mitt emellan intresserade av att laga mat är mer betalningsvilliga för att samla sina recept? än människor som är mycket intresserade av att laga mat. Man, man behöver ha en tydlig målgrupp. Vem är det egentligen där det är till för? Speciellt när man håller på att utveckla sin produkt måste man ju förstå. Vem är det här som egentligen ska få ett problem löst? Och hur låter det frågan som den här produkten är svaret på? Här finns det lite kvar att göra än att nöja sig med att säga vi är till för alla som kanske är intresserade av mat eller inte-recept. Är vi riktigt tydliga, då blir det enkelt med en rad följd beslut efter det. Är det inte det här tydligt, då blir det väldigt komplicerat väldigt ofta. Frågar du mig, det lilla lilla vi har hängt här, så är det tveklöst att det är en matlagningsintresserad person, en person som är i karriären, det vill säga inte har ett överflöd av tid, som har en hög Eh, användning av appar och så vidare, som redan idag prenumererar på matlagningstidningar och den typen av saker, som gillar att bjuda hem folk på middag, som följer ett par influencers inom mat, kanske inom dukning, vill att det ska vara snyggt. Då tänker jag att det låter som att den, en, eh, man kan ha en förutfattad mening att den här eh, är, är, är nog säkert flera kvinnor än vad det är män ja, det i den här matgruppen. Det är. Mm. Och du vet så här, Var väldigt, väldigt tydlig tills du kommer ner och Tricket här är ju bara för att man har en målgrupp man, man, man så att säga skjuter på, obehagligt ord, men betyder ju inte att man, att man stänger ut det andra, att snubbar mm. inte får komma eller den som inte har några betalappar som tidigare kan komma. Men rimligtvis är det att den som är beredd att betala för appar är någon som redan idag betalar för appar mm. i andra sammanhang. Den som samlar recept redan. Det är väldigt, väldigt dyrt att lära kunder ett nytt beteende. Du vill inte mm. driva ett utbildningsföretag. Jag har drivit ett par utbildningsföretag och gör fortfarande. Det är fantastiskt givande. Finansiellt är det en otrolig utmaning. Hitta människor som redan har det här behovet och tillfredsställ det behovet istället för att försöka utbilda svenska folket att det här är ett behov de, de eh, rimligtvis skulle behöva. Så om du bara hittar människor som redan idag är som jag, som har recept på sex olika ställen, vill ha dem på ett ställe, redan har försökt att lösa det med någon Google Keep eller vad vad det är för någonting. Eh, och så hittar du rätt samarbetspartner och gör det. Men du måste vara klockren. Vem det här? Det är en kvinna, hon är 32 år, barnen är 58 år gamla. Hon hon är intresserad av mer vegetarisk mat, hon vill minska sitt klimatavtryck, hon gillar att resa, hon är inspirerad av Italien, hon är, de, går på vinprovningar. Måla upp det så pass tydligt så vi, du och jag skulle kunna gå ner i Västermalmsgallerian här och plocka tio personer och bjuda på lunch. Och de skulle alla vara målgrupp för vi kan känna igen dem när de går förbi på stan. I Sverige väljer flest småföretagare Visma Spcs för sin bokföring, fakturering och lönehantering. Och på slash startup hittar du en kostnadsfri starta eget-guide. Det bästa med att jobba som du jobbar appmässigt är att sen kommer ju appen berätta för dig vilka de är. Ja. Vad de trycker på, vad de gör, vad de verkar vilja göra. Du behöver ju bara ha en förutfattad mening som är tillräckligt tydlig som en tes för att samla investerare, för att samla kunder, mm. för att samla recept. Sen ser är det ju bara, bara att vara lyhörd inför vilka verkar... Då får man säga hoppsan, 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 nu verkar det vara väldigt mycket 60-plussare här som är inne och vill göra julrecept. Ja, men då är det läge för oss att kanske skapa en ny som heter det. Då behöver man helt andra typer av how-to-guider eller de kanske har en helt mm. annan priskänslighet eller de har en annan... De är på Facebook, de är inte på Instagram. Alltså så här, det kommer ju du lista ut efterhand. Mm. Just nu behöver du bara en tes och den tesen behöver vara snäv. För att det, Underlättar så. Vem ska du gå och hämta pengar ifrån? Vad ska du säga? Vilket problem löser du? Mat är ju universellt, men problemet är ju extremt olika för olika människor. En del handlar om billigt, en del handlar om nyttigt, en del handlar om gott, ibland handlar om fort. Och du, be du behöver på något sätt, jag, hitta sammanhanget där det är tydligt vad man ska med dig till. Där några på stan kommer och säger, vet du vad? Det där! Det där har jag letat efter. Det där är perfekt. Charlie är så tydlig. och Det känns som att jag bara spretar åt alla håll. Man märker Stinas passion för det här området. Men då blir det också lite rörigt. Man ska både vara en planering för hur man gör i butik. Man ska vara ett familjesystem för glutenfria barn. Man ska vara en inspiration för den som tycker det är kul att lägga in eh, sylt och gröt på burk. Och Sen så ska man dessutom vara något som gör att det blir inspirerande och snyggt. Eller kanske mormors recept eller kanske nya recept. Det, det är väldigt många olika saker som pågår på en gång här. Och då tror Tror jag tror det är svårt att få folk att ladda ner en app om man inte förstår. Är det glutenallergi jag håller på med eller inspirerande dukning? Okej, okay, Stina. Nästa. Vi kör på här. Det blir liksom brutal coaching i <laughs> Ja, men Det är bra. Det är den här expanderingsplanen. Hur lång ska den här planen vara? Hur stor ska den vara och vad ska den innehålla? Jag har ju de här stora målen och visionen för Smak Jag vill att det ska bli ett jättestort bolag. Men sitter man här och har liksom ingen data att gå på. Så Det är bara... liksom... Men samtidigt, med en realistisk plan. Man vill inte säga så här, ja men en miljon använder du nästa år och så är det liksom, ja hur tar man sig dit? men då måste man ju ha en plan. Att vi ska få en investering, alltså jaha! Nej men alltså, så här, det, är liksom, alltså så här, det känns som, så, här, så orealistiskt men samtidigt så behöver jag ha en plan. Har du någon input? Hur, hur mycket jag lovar ska man... att jag ska mitt bästa för att svara. Om du lovar att formulera det som en fråga, så vad är frågan? <laughs> för du sa så här treårsplan eh, till mig innan vi pratade. Mm -hmm. Eh, vad är din treårsplan för Smakkärr? Och jag känner att jag kan göra en treårsplan men den är ju så himla orealistisk det är så att jag inte har några siffror att gå på. Att ha en plan är avgörande. Sen vet vi att det aldrig blir så som man har planerat. Men om du ska springa ett lopp och inte vet om det är ett 60, 60 meter eller 110 meter häck eller ett maraton du springer. Du ska springa väldigt olika beroende på vad du springer. Så du behöver ha en tydlig bild av vad är det är egentligen jag vill orsaka här. Och inte bli indragen i vad behöver jag säga att det ska vara för andra ska vara med. För sen måste du leverera på det loppet och också sätta upp att du ska springa. Allting behöver inte vara jättestort och förändra världen. En del bolag mår bra av att vara två, tre butiker. En Stockholm, Göteborg, en Stockholm, Malmö. Men det du bestämmer dig för att göra det måste sedan avspeglas i de besluten du fattar varje dag. En plan ja, det är viktigt. Sen kan planen komma förändras. Då får man ha ett nytt möte för plan igen. Tre år tycker jag ett tillräckligt långt perspektiv för att man på riktigt kan se sig själv skapa saker men ändå inte så pass mycket så att det blir ett fängelse som är som att man hittar på någon hockeyklubba att år fyra, fem, år tio kommer vi ha tagit hela Europa. Alltså det, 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 det är vi lite trötta på. Bestäm dig för vad är det egentligen du vill bygga? Och då skulle jag börja faktiskt i andra änden. Vad ser du dig själv om tre år? Vad, vad, vad är det du vill göra på dagarna? Hur vill du att det ska vara så att du bygger en farkost här som, som genuint tar dig dit du vill? Det är ju ditt bolag och det. det nu har du några andra delägare men det är ändå du som är drivkraften här. Och det är lätt att dras med i eftersom du verkar vara i kapitalfrågan nu. Att det ska bli så himla stort och det ska liksom bli hundra gånger så stort och vi ska erövra världen och sådana saker. Det är okej okay, men då måste man på riktigt ta sig an den resan och tänka det är det här jag vill göra. Så bör, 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 frågan går ju tillbaks till dig. Du ska göra planer som du kan se dig själv spela hem. Inte hur det ska gå till men att du inte är beredd att ta dig an den matchen. Och Det kan gott och väl vara, jag tänker förändra hur människor förhåller sig till mat på tre kontinenter. Och det kan vara, jag vill ha 10 000 användare i Stockholm och därifrån bygga ett community. Alltså du, det är du som får välja. Jag ska ut och springa imorgon, vi ska springa en mil. Det vet ju inte jag. Jag kan ju få kramp på vägen och det kan vara alldeles för regnigt väder. Och det kan vara men det avstängt. är egentligen mål man behöver ha? Jag har inget ha. för det, men jag har ändå bestämt mig för det. Mm. Och sen se jag till att sätta på mig rätt skor för en mil och sen kör vi, så märker jag när det slutar om det blev en mil eller inte. Men det ger mig mitt starttempo. Så mm. mål tycker jag är jätteviktigt att du har och att du tar dem, dem på allvar. Att man kan se i ditt dagliga arbete att det ligger i linje med dit det är faktiskt sagt att du ska ta det. Mm. då kommer det vara kvanthopp på vägen. Det är ju liksom vad det är att bygga sånt här. Men det ger också vilka frågor du vaknar på morgonen och ska besvara det blir ju olika frågor beroende på hur stort du ska göra det. Så var försiktig med vad du värvar till för människor kommer att lyssna på dig och bli värvade om du säger vi ska ta Europa. Då kommer de sitta och kolla på klockan och säga vart tog Europa vägen. Ofta sitter man ju på svaren själv, men man behöver någon som påminner en om det. Och Det är jag så glad att Charlie gjorde idag. Alltså Han påminner mig om att det är ju recepten som är det viktigaste i vår app. Det är det som vi levererar till våra användare, det är det som folk älskar. Det är det som jag får rum för i appen, att vi är så bra på att liksom just spara recept. Så Det ska jag nu gå tillbaka till när jag håller på med den här före och vara Fokus på recept. Det har ju en tendens, tanken att bli lite som kall spagetti, det sitter ihop så här va. Och då behöver man oftast någon att prata med som kan tvinga av en och säga, men vänta, nu häller vi lite smör och så drar vi ut en tråd. Och så pratar vi om den här. För det, för det, det, det tror jag, det, det mm. behöver inte bara du, utan alla som är på den här resan. Man behöver stanna upp och så kan vi prata om en tråd tills den är klar. Och sen tar vi nästa spagettitråd. För det här, då är så man på i fem år och sen är det fortfarande lite oklart vad man sysslar med. Så kommer man hem på, sent på fredag och man frågar man hur har du gjort den här veckan? Jag har slitit som ett djur. Vad har du gjort då? Det är lite oklart fortfarande. Ja. Faktiskt. Nej, men Det är så, så... Jättebra. Bra. Tack för god match. <laughs> Tack. Tips till dig som startar en verksamhet är att inte bara fokusera på att ha rådgivare när det gäller finansfrågor, rådgivare när det gäller affärsplanfrågor. utan hitta ett sammanhang där du får råd i att utveckla dig själv. Att vara entreprenör handlar om att fatta beslut. Det handlar om att värva rätt typer av människor. Det handlar om att skapa resurser så att du kan göra det som faktiskt behöver göras. Och det är svårt att sitta och göra det själv. En coach eller ett annat sammanhang för att fatta beslut för dig som ledare, det ska jag säga är en av de mest avgörande sakerna för att på riktigt lyckas. I nästa avsnitt av startupresan vi har ju inte riktigt någon utpräglad funnel ännu. Har du funderat någonting på en drömkostnad per användare? Åh, oh, Det ska jag göra! Du går inte och friar på första dejten? Nu ska vi se hur det har gått här. Alltså. Köpen kommer komma in på bara ett steg. Det är ju drömmen. Ja. Startupresan är skapad av Driva Eget. En av Sveriges största företagsajter som används av hundratusentals företagare. På driva-eget.se startupresan berättar vi om all kostnadsfri hjälp vi ger dig som vill bygga ett framgångsrikt företag.